att jag ska spela en liten, ta med nummer 5, Shutter Island, och på Tågsfjäll, och sen 6, Nödkälla i andra. Bra så, då gör vi ett nytt försök att få iväg V75 6 och också då första dagens stövelavdelningen igen. Dagens dubbels inledning, V75s sjätte avdelning. Snabbt i ledningen, två tidiga fri ut från innerspår, 1 Dolly Dream. Fram som tredje, 10 Lyx Håleryd. Spåren hänger också 9 Easy Bart. Sen på väg ur den första svängen så leder 2 tidiga fri följd av 1 Dolly Dream. Som finns som tvåa sedan 10 Lyx Håleryd, 9 Easy Band, invändigt också 3 Anemon. Som finns som trea på innen just nu. När vi når 500 meter utav loppet på 15,5. Lägger ner i andra spår 8 Anemon. Diskvalificerad nummer 4 Orlando med Mats E. Ljusen. I andra spår 8 No Limit Queen. Det är fortsatt ledning där framme för 2 Tilia Free. Vi är på väg upp till första varvet där för Petter Karlsson i täten. På utsidan är Dolly Dream. Vi börjar varvet på 15,2. Första attacken från näst sista position då från 15 Ultra Bright, Amesa 14 Don't Lose All Money. Spåren söker sig ut, gör också 8 No Limit Queen i tredje. Vi hade bara utvändigt till 12 The Lina, sedan är det sist i andra spår 13 Hasty Helen. Det är bara innebär till 5 Shutter Island följt av 11 Ophelia OE när vi är ute på den sista bottre, sedan är det 6 Hicko Miss Champagne som är sista på innen. Då kommer Lyx Håleryd farandes via tredje spår, har med sig släptåg 8 No Limit Queen. Sagt bara halvvarvet kvar till mål, då landar 10 Lyx Håleryd. Utvändigt ledande 2 Ottilia Free. No Limit Queen finns som tredje, fram som fjärde 15 Ultra Bright. Fram som femte, sjätte någonting nummer 14 Don't Lose All Money med det 2 Ottilia Free. Som leder vid upploppets början 2 Ottilia Free försöker att skaka av sig sina konkurrenter långt ut, sputta Ultra Bright som har fått upp farten. 2 Ottilia Free kommer med 15 Ultra Bright, men det fortsatt 2 Ottilia Free före 15 Ultra Bright som kommer något närmare den sista biten, men invändigt så har vi nummer 2 Ottilia Free. Ja, ni, alltså det här är en saga alltså. Här har ni från Gotland Johan Rosvall. För 3 år sedan så visste inte han någonting om hästar. Han hade aldrig kört en häst. Han hade ingen pejl. Nu är han en vinnare på V75. Alltså hur är detta möjligt? Ja, jag vet inte. Hon är ju en lilla prinsessa. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag tror så mycket på det här loppet nu och så fick hon... Ja, egentligen ska hon gå ut i andra idé om hon står som står på tillägg, men det blev jättebra att hon fick ledningen idag. Oj, men alltså, för 10 år sedan visste du ingenting. Nu slår du de här tränarna, alltså som har varit proffs i hur många år som helst. Ja. Hur är det möjligt? Ja, jag vet inte. Hon har hjälpt mig så mycket med travet, det är en talang i sig själv är hon. Och det är bara jag, Hasse har kört henne någon gång och Helena har kört henne en gång, annars är det jag som tränar henne. Hur kom du in på travet? Det var sambon Helena som kom och kramde om mig här nu. Alltså du
du hänga med henne ut i stallet då? Ja. Så hänger med dem, för de Hasse... Vad är Hasse? Det är min svärfar, det är Helena. Han har hållit på med trav sedan 70-talet. Ja. Och min svärmor med. Så att, är det svärmor som är Ann-Britt Hansson som står sin tränare alltså? Precis. Så hon står upp och tränar på alla våra hästar. Så vi har ju några hästar. Vi har väl 9 eller om det är 10 stycken i stallet som är på träningslistan. Vad känner du just nu, Johan? Jag vet inte. Min första V75-seger, så att... Och Petters andra, jag får Petter många V75 år att vinna. Ja, då får du väl ta ditt andra idag, så jag till han. Men just det här att man kan börja och lära sig och att det kan gå, att man kan bli en vinnare, alltså att man kan göra den här resan. Ja, jag vet inte. Hon tycker det är lika roligt som jag. Häftigt. Grattis. Tack så mycket. Ja, vad säger du, Eskil? Johan Rosvall, vinnare på V75, eller framförallt då Tilja Frey och Petter Karlsson. Men hur överraskade du? Att hästen är kapabel, och det känner jag ju till, men på vilket sätt hon vann blev jag utmanad av Ulf Olsson lite grann i smågång. Men de hette Dolly Dream och kom undan för Ultra Bright och bra spurtar nummer 11 och Ophelia OE. Men ändå, vilken härlig glädje. Det är aldrig för sent att börja med den fantastiska sporten, travsport, och man kan verkligen säga att han gick den tunga vägen direkt, Johan Rosvall. Han började sko hästar, och det kan du berätta, både Fredrik och Stefan, det är ju absolut ingen lek att sko hästar. Ska du börja med det, Stefan? Ja, men det är ju ett bra sätt att börja. Vi pratade lite om det förra gången vi jobbade här, alltså att man börjar lyfta på fötterna, lära sig anatomin och hur en hov fungerar, då tror jag man greppar saker och ting ännu bättre. Alltså, det är min teori i alla fall. Va? Mm. Och sen, jag menar, det här är ju liksom ingen dyr häst. Det är Intoxicated på Dream Lover stod då. Men otroligt trena jobb har gjort med det här. Och, ja, det vill visa ändå, och som alltid i travet. Alla har chans alltså, va? Det är, alla tävlar mot alla på något sätt. Sen är det vissa stall då med stora hästägare och sådär som har det lättare givetvis. Va? Men du ser, kommer en ny kille så här och har en vilde häst och sprungit in nu. Det är 400 000. Skrällen är ett faktum, men den kommer i den sjätte avdelningen. Är från Visby kommer Ottilia Fri. Ann-Britt Hansson heter hon som tränar. Petter Karlsson kör till seger. 23-91 vinner åt sätt 56 gånger på tvillingen med 15 Ultra Bright som avslutar bra där bakom. Komben 151 gånger och trion 5, 2, 15, 11, 1707 gånger insatsen. 14-7 vinner.